Den andra gästen han heter Muhannad Baddawi. Han är företagare i Helsingborg och driver 4 företag. Han har mer än 60 anställda. Välkommen hit Muhannad Baddawi. Du får presentera dig i kort sammanfattning om Ardu. Tack. Jag får presentera mig lite snabbt. Kan du stoppa mig om jag går så långt? Det gör jag. Okay. Jag heter Muhannad Baddawi. Kom till Sverige 1988. Jag kom från början från Syrien, från Damaskus. Jag är palestinier, född i Damaskus, Syrien. Flyttade till USA 1987. Jag var 18 år gammal. Det kan jag räkna med hur gammal jag är. Studerat som dataingenjör, software, 1 år. Så flyttade jag till Sverige och skulle fortsätta här. Men verkligheten var lite annorlunda än vad jag trodde. Så det tog mig ungefär 2 år för att få uppehållstillstånd i Sverige. 1990 fick jag uppehållstillstånd och några månader efter flyttade jag till Helsingborg. Skulle bestämma mig hur min framtid i Sverige ska bli. Vad ska jag göra? Tanken var från början att jag ville fortsätta och läsa som dataingenjör i Sverige. Men jag räknade med att det kommer bli lite svårt, ta lång tid. Så jag har bestämt mig att gå in i... Min pappa var en businessman i Syrien och jag har jobbat nästan varenda sommar sedan jag var 6 år gammal med min pappa. Så business fanns in i mitt blod, så jag tänkte okej, jag får chansen att ta den här vägen. För att jag ska göra det, jag måste lära mig såklart svenska. Och lite regler och arbetslivet i Sverige och hur det funkar. Så jag har bestämt mig för att hitta ett jobb. För att gå in i det riktiga arbetslivet. Ja. Ska du stoppa mig nu? Ja, jag stoppar dig. Okay. Eftersom vi har många frågor. Du lyckas... Jag kommer inte till saken. Okej, varsågod. Ursäkta. Jag kommer ta det väldigt snabbt nu. Ja, varsågod. Startade jobba, alltså 3 veckor efter jag flyttade till Helsingborg jag hittade ett jobb. Börjat jobba, börjat lära mig svenska. 8 månader efter startade jag mitt eget företag 1991. Så jag var egen företagare sedan dess. Kämpat väldigt hårt. Språket, det är nyckeln i framtiden i Sverige. För att man ska kunna lyckas. På vilket sätt lyckas du med språket? På vilket sätt? Lyckas du med språket? Att du kunde språket? För det första jag varit och lärt mig lite i skolan, men samtidigt alltså att man engagerar sig i samhället genom att jobba, genom att ha kontakter. Jag hade en svensk tjej som jag varit ihop i 4 år då. När jag sa det hjälpte mig jättemycket. Så jag har lärt mig väldigt mycket av henne faktiskt. Och ja, på det sättet. Ja, precis. Vi vet att det finns mycket oroar bland de utländska företagare om de vill alltså starta ett eget företag. Och det systemet för höga skatter, de tror att det är höga skatter och sånt. Finns det inte alltså vissa bekymmer hos dig som företagare att starta ett eget företag om man tar in till den här helt annorlunda systemet och sånt? Det är klart att man... det är därför jag har valt att börja jobba och lära mig regler och vad det som gäller för att man ska starta ett företag. Och det är inte lätt, men samtidigt jag tycker att det är
enkelt. Det viktigaste som jag sa från början, språket. Och även att man vågar. Måste man kunna, alltså man vågar att starta eget företag för att man ska lyckas. Man måste ha ambition. Vi kan stoppa dig här. Många affärsmän som jag känner till från Mellanöstern, de är ointresserade av att investera i Sverige eftersom de säger ja, det är höga skatter som gäller. Jag ska inte investera i Sverige. Är det sant? Så det med skatter och så, det är klart att allt kostar pengar. Att vi bor i Sverige, det kostar. Men vad vi får tillbaka, det är det som är viktigt. Vi får jättemycket tillbaka. Inte bara för oss själva, för samhället, för våra barn. De får jättemycket. Så Sverige är ett land som har stor, hur ska jag förklara det? Potentiellt. Ja, alltså det ska man, om jag ska jämföra bara en sak med att jag har bott i USA. Att starta ett företag i USA, det är tufft. Väldigt tufft. Att man kan lyckas, det är större chans. Det är konkurrensen som gäller. Och det är på grund av, det är inte bara det, utan USA är ett väldigt stort land. Sverige är mycket enklare att starta. Men att fortsätta är man på grund av dessa skatter och så. Det är det som är tufft. Så det måste man ha, som sagt, ambition. Man måste ha orken. Man måste ha detta med sig. Språket är en viktig sak också. Ja, precis. Bygga upp förtroende mellan företagare och kunder och bankkontakter och så vidare för att man ska kunna få hjälp då. Precis. Du har gått ganska för långt med integrationsprocessen. Du har på något vis bidragit kanske ganska så mycket till att förbättra välfärdssystemet. Vad innebär, hur ser du på integrationsprocessen just nu i Sverige? Jag tycker att det har blivit lite bättre än innan, men jag tror att det finns mycket mer som vi kan göra för att vi blir ännu bättre. Sverige är idag inte samma som i Sverige för kanske 30 år sedan. Det är en ny Sverige nu. Vi lever i ett helt ny Sverige och vi kommer att utveckla Sverige tillsammans för framtiden. Vi måste förstå varandra, vi måste bygga broar med varandra. Förtroende och språket, det är nyckeln. Har ni frågor? Om ni har frågor, ja, varsågod. It's very different from Britain or same. Är det bättre eller sämre då? Nej, jag tänkte att jag tror att det är bättre nu. Och vi är på väg att bli ännu bättre. Till exempel bara att vi sitter här allihopa och diskuterar något sånt. Det har inte funnits innan. Så vi blir bättre och bättre hela tiden. Härligt att höra. Ja, har ni frågor? Jag ska ta bara en sak som jag har ritat, som jag har lärt mig när jag precis startat upp det hemligt. När jag var på startat eget företag, jag var på en kurs som heter Starta eget kurs i en vecka. Jag har lärt mig rätt mycket i den här kursen. För att man ska lyckas, man måste förstå, vi måste förstå varandra. För att vi ska kunna bygga broar och så. Vi måste respektera varandra. Bygga upp ett förtroende mellan varandra. Jag ska bara ge ett exempel nu.
Och ett svenskt företag som börjat exportera medicin till Saudiarabien för nästan 35 år sedan. Och de ville göra reklam för den här medicinen och det var Treo. Ni känner till kanske Treo. De vill marknadsföra produkten i Saudiarabien. De hade lite problem att det finns många som kan inte läsa så bra. Så de tyckte att förenklade den här marknadsföringen på något sätt så att konsumenter kan förstå det och de börjar att köpa den här produkten. Så det de har gjort, de har ritat upp 3 ansikten. De menar på att man mår dåligt här, man är ledsen. Tar man en tablett, Treo, då blir man glad. Vad hände? De sålde nästan ingenting. Varför? För att de har inte förstått kulturen. Vi läser från höger till vänster. Så är du glad, tar du medicinen kanske du blir ont i huvudet. Eller du mår inte bra. Så de har inte förstått kulturen. Och det är det som, ska vi respektera varandra, vi måste förstå varandra. Förstå varandras kultur, hur det funkar. Idag, jag är inte samma person som var innan när jag bodde i Syrien. Jag har lärt mig jättemycket av den här svenska samhället, svenska kulturen. Jag har behållit det som jag tycker att jag måste behålla från mitt och ta från den svenska kulturen och samhället. Så jag har blivit en ny människa med ny kultur. Ja, ja. Du erbjuder jobb just nu via den här 4 företag. Vad har du för tips för de som har kommit nyligen till Sverige för att hitta jobb? Är det utmaning att hitta jobb i Sverige kanske? Lär sig svenska. Svenska språket. Det är nyckeln. För att vi ska kunna kommunicera. Förstå vad vi... Jag ska bara berätta en sak som vi har gjort nu tillsammans med Helsingborgs kommun. I och med att vi har anställt de senaste nästan 3-4 åren har vi anställt ungefär 25 personer utav de som är nyinkomna i Sverige. Och de har hoppat in i arbetslivet direkt. De har inte så stor chans att lära sig svenska. Så tillsammans med Helsingborgs kommun, jag vill tacka dem jättemycket för det de har bjudit oss. 2 lärare som kommer på plats i företaget och ger de här personerna chansen att lära sig svenska. Så vi har öppnat en liten skola inne på jobbet. Vi har börjat förra veckan, eller denna veckan. Och vi får se hur det kommer att utvecklas. Ja. Har ni frågor? Ja, varsågod. Jag kanske hörs utan den apparaten. Nej, jag tänkte på, du sa det att skatterna i Sverige gör att vi får väldigt mycket tillbaka. Och det är jag glad för att du säger. Men sen tänkte jag också på att du kom hit, eller fick uppehållstillstånd 1991. Och jag tänkte säga att vi som var vuxna innan dess minns ju hur det var då och hur det har förändrats. Så jag tänkte bara nämna att före 1990 så hade vi betydligt bättre av skola, vård och omsorg. Men från och med ungefär 1990 så har politiker av alla schatteringar
dragit ner på och sagt att vi måste spara och spara och spara. Och därför finns det många, särskilt vi som då är lite äldre, som är väldigt besvikna på utvecklingen i Sverige. Sen kan jag förstå att du kan ha upplevt många saker som har varit bra. Jag tar inte ifrån den erfarenheten. Men jag vill bara säga att om det är bra att känna till också den sida som jag nämnde. Tack för ordet. Tack, jag är ingen politiker så jag kan inte svara på detta. Ja. Jag kan också snicka. Jag skulle bara säga till att det bästa du sa det var att det behöll, det tyckte jag var bra. Och sen plockade jag till. Jag skulle bara säga det att det du sa om att man plockar med sig det från sitt hemland och sen tar man lite från det land man kommer i och mixar det bästa för sig själv och för sin omgivning och sådär med språket. Det var helt underbart att höra. Och starta eget företag, det kan varenda människa göra idag om vi vill. Jag ska bara säga en sak, kommentera det du sa. 1993 tror jag. Jag åkte till Syrien. Så kom jag tillbaka. Det var innan Öresundsbro byggdes. Så man tog bussarna från Köpenhamns flygplats till Helsingör och sen över till Helsingborg. Jag kommer ihåg, jag kom den kvällen till Köpenhamn från Damaskus i Syrien. Tog jag bussen. Bussen har kommit fram till Helsingör och skulle ta... Så fort bussen kom till Helsingör, då kunde man se Helsingborg på andra sidan. Alltså ljuset och så. Så jag kunde se Helsingborg. Så fort jag sett Helsingborg, jag började få tårar. Så jag har väldigt stora känslor för Sverige. Sverige har gett mig jättemycket. Jag försöker ge tillbaka så mycket jag kan. Vi vill tacka dig så hemskt mycket. Vi vet att vi har gått väldigt intensiv tid. Du har mycket att berätta, jag vet. Men vi vill tacka dig så hemskt mycket för att du har varit hos oss. Tack så mycket. Tack själv. Tack.